Så låter denna kompisarna i tårtan. Vad kallas de? Vad heter bilen? Vad är det? Brum brum, ja. Hejdå, en puss med. Ingen puss med. Hejdå. Ja. Ja, det är inte roligt att vara inne. Hejdå. Hejdå. En pass. Fy fan vad dåliga de var i sitt minne. Alltså, fast han sa att vi gjorde vår sämsta match på året. Och han hade till och med sniat i paus. Det brukar han inte göra. Och sagt bara, hur ofta möter vi ett lag som ger oss 70 meter att anfalla på bara mot en backlinje? De bara står där uppe. Skulle det vara så, det var sista grejen jag bara påminna om den, att de kliver upp Henka med en extra spelare väldigt tajt, att de nästan kliver upp en offensiv mittfält, vilket de kan göra. Ja, då kan det vara att vi går ner med tre, och då måste ju också där Simon och Alle vara vaksamma på att ja, då tömmer vi den utan, då måste ju någon av oss ner i den. Och så hamnar vi ju i samma läge, Totti kan till exempel välja. Tjena Stefo! Tjenare! Fan är läget kompis? Fan, bra, det är bra. Jo för fan, du ska få jobb. Du, det blev bättre igår så. Efter du hade... Det blev bättre igår när du körde mycket under foten. Magic hands. Fick du med det? Magic hands. Så jag tänker att vi gör lite samma nu. Isländsk stål, vet du. Det skojar man inte med. Du kan inte kolla här då. Det är en flyga, va? En flyga. Här kommer Svalöven i honom. Det är Svalöv. Det är Svalöv från Sverige. Svalöv från Sverige. Kan få tillräckligt med uppmärksamhet? Ja, men jag har ingen uppmärksamhet. Det är ni som ger mig uppmärksamhet. För ni är ju jävla trevliga och snälla killar här, va? Ett avsnitt med han och bara har hans dialekt, va? Det har varit jävla roligt faktiskt. Har du någon mer läskig gubbe? Jag glömmer att du sitter med Micke. Jag sitter och tänker så här, vad har jag sagt den här? Har jag sagt något? Simon, du får fan klippa. Nej, du sa ju någonting innan där om... Vad fan var det? Jag sitter och tänker på det här. Nej. Oh! Southampton. Danny Ings 1-0. Säg Burton då. Ska vi gå med... Ja tack, jag hänger gärna med er. Men ni... Jag blommar ska gå själva. Ja, okej, okay. Men jag går lite efter er då. Mm. Är det okej, okay, eller? Jag är på det. Du är arg på mig nu, ja. Men han... nu, jävla, nu gjorde han det. Vad sjukt, när man snackar om det liksom. Us Bertrand var det visst som låg så. Ja. Ska du inte ha någon smutti nu? Ska vi hålla i den lite då? Så. Ljuset där. Oj, vilket skott i vänsterfotad! Tjup! You.
Det är också en redig man vet i. Jag är ingen glumslöv sur där. Svar ju! Ja, jag var inte med första matchen, så detta var ju första gången jag mötte dem nu. Och jag tycker, jag har ju sett dem tidigare och de är ju jätteskickliga. Jätteskickligt fotbollsspelande lag, liksom att man blir lite förblindad ofta av namn. Alltså att nu Sirius, det är inte lika sexigt som IFK Göteborg eller Hammarby eller de här. Men alltså spelmässigt så tycker jag väl Sirius är den av de lagen man har mött den som har tydligast idé och det är hur de vill bedriva sitt spel. Så att, jag tycker det är fantastiskt bra jobbat av Rydström att få ihop ett så pass bra lag med de små medlen som ändå finns liksom i såklart. Om du jämför med de lite större rävarna och jämför lönelist och annat så är det klart att det är en enorm skillnad på vad Sirius kan skapa fram. Så att, ibland så får man också ta av hatten till motståndarna att de har gjort det jäkligt bra även om jag tycker att det var en jämn match. Vi bryter ihop och kommer igen hörni. Upp på hästen bara. Hej då!